Ja, jag tycker denna försäsongen är tuffare än den förra. Det tycker jag. På vilket sätt? Är det mer fys eller? Nej, men allmänt vi tränar hårdare, tycker jag. Jag vet inte om vi tränar mer än förra året, men det känns som vi tränar hårdare. Det är ett av de sista passen under den långa svenska försäsongen. En försäsong med betoning på att sätta ett fungerande försvarsspel. Och med vem passar det bättre att prata om det ämnet än en back? Jag tycker vi är en bra bit på vägen. Sen har vi liksom fortfarande mycket att jobba på, helt klart. Vad är det ni har kommit på vägen i, så att säga, mer konkret? Nej, men det gäller liksom flytta rätt och alla liksom tänker på samma sak liksom. Annars går det inte om en tänker på hur man ska försvara ett sätt och ett annat liksom, som att få ett kollektivt försvarsspel, så alla jobbar åt samma punkt, om man säger så. Hjulen snurrar fort nu för 19-årige Emil Kraft. Given i HIF, även om man inte vill se det så själv, och nybliven landslagsman. Tävlingssäsongen gryr, uppstart med Ljungskile i Svenska Cupen. Det är en match på pappret vi ska vinna. Men det gäller att gå ut med rätt inställning. Vi kan inte gå ut liksom och tänka att vi redan har vunnit matchen. För de kommer dit och de kommer vara jättetaggade. Så det gäller att vi är minst lika taggade. Så ska vi vinna den matchen. Och sen bär det iväg med landslaget. Match mot Turkiet. Häftigt. Ja, det ska bli riktigt kul. Jag hade faktiskt ingen aning att jag hade blivit uttagen innan Roa sa till mig. Det var inte ens de tankarna liksom, men det ska bli jättekul att åka iväg. Du fick ju debutera under januari-turnén, och där är ju många utlandsproffs som inte är med, men nu är det mer på riktigt, kan man väl kanske inte riktigt säga, men du förstår vad jag menar. Nej, men det är lite annat. Det var som du sa, januari-turnén där så var det kanske lite ett B-lag, om man får uttrycka det så. Nu är det ju mer liksom A-laget. Det gäller liksom gå dit och göra sitt bästa, inte be om ursäkt, liksom ta för sig, och sen om man får chansen att spela så får man ju ta den, klart. Hur upplever du all uppståndelse kring dig? Nej, jag försöker inte läsa så mycket tidningar och tänka så mycket på det. För jag vill inte liksom bli, ska man säga, liksom få det i mig. Jag försökte köra mitt egna race liksom och inte tänka så mycket på vad alla andra skriver. Försöker gå ut och göra mitt bästa hela tiden. Och så till det alla rödblåa bör undra över. Hur länge får HIF behålla Emil Kraft? Med kontrakt som går ut i år, var ligger landet? Ja, det är inte jag som har tagit det är min agent som snackar med HIF då. Men det är rätt mycket. Jag vet att de snackar nu rätt så mycket. Så jag hoppas få något här nu, om det inte kommer denna vecka. Så hoppas jag nästa vecka att det kommer något förslag. Du vill vara kvar här? Ja, jag skulle kunna tänka mig att vara klar. Men sen vet man aldrig, det kan gå också snabbt i fotbollsbranschen. Så vi får ta det som det kommer.